21:30 eller 21:33. Ett par längdskidor för klassisk stil bör vara längre än åkaren. 120% av åkarens längd kan vara lagom. Aha. Hur långa skidor bör Selma ha som är 150 cm lång? Ska vi titta? Längdskidor är det. Ska vi titta på A först? Eller vi gör allmän först. Gör så här. Så hela är 150. Ja, vi tar vi A där först då. Hela 150 centimeter andelen. Så blir det 120% eller om vi dividerar det med 100 så blir det 1,20. Okay. Metod 1, det här är metod 1 nu som jag använder. Så det betyder delen som fattas. Så delen, vi multiplicerar hela med andelen. Jag skulle kunna skriva andelen där också. I decimal form. Så hela är 150. Alltså Selmas. Multiplicerar med 1,20. Så längdskidans, skidornas längd. Nu då är 150. 150 multiplicerar med 1,20. Så har vi 180. 10 centimeter. Så lång Selma ska ha. Okej, det här är metod 1. Så metod 2. Så kanske ha en annan penna. Så har vi 100% motsvarar 150 centimeter. 1% motsvarar, om vi dividerar båda med 100 så blir det 1% och den här blir 1,50 centimeter. Och då 120% blir det 1,50 centimeter multiplicerar med 120. Så får vi, hoppas jag att det är samma. 180 centimeter. Men därför Selma ska vi titta för Daniel som är 170 centimeter lång. Så exakt samma för metod 1 för den här triangeln. Hela är 170 centimeter lång. Är han, delen är 120% fortfarande som är 1,20 decimal form. Så delen är lika med hela multiplicerar med andelen i decimal form. Så hela är 170 centimeter och andelen i decimal form är 125. Så 170 multiplicerar med 1,20. Varför blev det 125? 1,20 ska det vara. 204. Den här ska vara 1,20. 204 centimeter. Metod 2. 100% motsvarar 170 centimeter. 1% motsvarar, om vi dividerar båda med 100 så blir det, får vi 100%, 1% menade jag, eller 1,70 centimeter. Så om vi behöver 120%, då motsvarar den 1,70 centimeter multiplicerar med 120. Och jag hoppas att det är också 204 centimeter
lång är hans längdskidor.